Hejsan! Idag är den 11 oktober 2018 och idag är det alltså internationella kommutdagen. Så jag tänkte jag ska uppmärksamma det här på kvällen just nu genom att berätta en del av min kommuthistoria. Eftersom man hela tiden kommer ut när man väl från man har kommit ut första gången, allt från när man träffar nya vänner, kollegor, skolkamrater och så vidare. Så fortsätter jag komma ut i historien hela tiden, just för att man kommer ut när man förhoppningsvis träffa nya vänner och bekanta och kanske kollegor eller vad det nu kan vara. Så att, men jag tänkte berätta, jag kan inte berätta allting i detalj för då ska det bli för lång video. Så att det får vi ta någon annan gång i flera andra videos i så fall. Men jag tänkte dra lite av min kommuthistoria i alla fall. Så man vet lite. Jag kom ju ut först som bisexuell när jag var 18 år tror jag. Sen så tiden gick och jag hade varit med tjejer. Ännu mer tjejer under mina år mellan 18 och 20 år. Så när jag väl var 20 år så kunde jag var jag så pass säker på att jag inte alls var bi och inte tände på sig utan även att jag var helt homosexuell. Brukar säga det att jag var halv homo, alltså. Ja, bi liksom. Men att jag var homosexuell då och inte bi utan bara tände på killar. Så då kom jag ut som homosexuell när jag var 20 år i en talangjakt som heter UKM, Ung Kultur möts, inför en publik på 1500 personer i publiken tror jag. Då var det en hel del applåder, jubel och skrik, men eftereffekten, ja, den var väl inte som den var där. Det var alltifrån hot, sexuella telefontrakasserier på skyddat eller anonymt nummer som börjar ringa på telefon. Folk börjar ringa och störa. Folk börjar ringa och ställa sexuella frågor. Och sexuell telefon trakassera mig. Det visar sig. En av de här alla telefontrakasserierna som kom in i alla fall. Visse var en av mina barndomskamrater. Jag hade svårt att tro att det var det, men mot alla som sa att jag skulle faktiskt gärna anmäla om jag var säker på det, så gjorde jag det trots allt till slut. Och för jag fick se ett ofredande då, och det, så småningom så blev det i rättegång, tingsrätten. Men jag förlorade. Men jag gav inte upp. Jag överklagade själv. Utan min åklagare. Jag fick göra det själv då. För min åklagare vill inte överklaga, men jag vill överklaga. Så jag fick själv som privatperson överklaga till hovrätten. Jag lyckades med att göra det. Väldigt, känner mig ganska, ändå som en vinnare då. När jag lyckades överklaga själv faktiskt. Och det innebar tydligen också att, ja, då fick jag också vara min egna åklagare. Och så sitta och åtala min barndomskompis själv där. Det var väl inte det jag hade förväntat mig dock. Men ja, jag fick ju göra det i alla fall. Vara min egna åklagare. Ha ordningspapper på alla papper. Och allt vad det innebar. Att sitta och försöka få honom dömd för det han hade begått. Det brottet han hade begått mot mig. Och alla de telefontrakasserier som hade kommit från honom under en längre period. Han friades helt också i hovrätten. Jag försökte överklaga till högsta domstolen. Men den misslyckades jag. Så dit kom jag inte. Så han klarade sig helt och hållet. Vilket innebar att han fortfarande kunde fortsätta. Och jag misslyckade att han fortsatte ett bra tag efter det också. Faktiskt. För telefon. Samtalen fortsatt kom in efter det också. Jag tror att det var han då också. Sen så alltså har man ju kommer ju hela tiden hot, telefontrakasserier och hot på nätet, på sociala medier såsom Facebook, Snapchat, Instagram.
och alla andra som, vad heter det, Tinder, Baroba, vad finns, ja, så där tar du, så får man ju allt upp, men alltså, de flesta är ju oseriösare, de helt omogna och bara vill uttrycka sig och ja, det får man ju när det är en vardag, som de skriver överskriften där också i lokalpressen som jag hade bra samarbete med, där skrev de om vad var det, skrev de typ som att det var en vardag för mig då, och det är en vardag för att höra bögjävel, bög, och ja, och det, ja, vad ska man säga, det låter inte trevligt, det är inte kul, men man har vant sig tyvärr, det är inte kul, men vad ska man göra. Ja, men sen så har man ju min mor har ju varit den som haft svårt att acceptera från början, och jag har haft kontakter med henne och hade ingen kontakt med henne under 3 år. Sen skulle jag fylla år. Så kontaktade hon mig och ville fira min födelsedag. Och många män så gjorde jag det. Och då igen hade vi kontakt igen i 3 år. Och nu har jag ingen kontakt med henne igen. Sen snart 3 år tillbaka. I januari blir det 3 år. 3 år. Ja, men precis. Vad tror jag att kolla att jag räknar rätt. Så att, ja, hon var väl, hon har inte sagt någonting, men hon kan inte erkänna att hon är homofob. Hon kan inte säga bög, hon kan inte säga homo, hon kan inte säga homosexuell eller gay, liksom det. Hon säger, de där, du vet, liksom. Så liksom, men det, bara det är ett tecken på att, kan du inte säga homo, homosexuell, ja, varför kan du inte säga dem om du accepterar dem? Liksom det, ja. Det är en mycket bra fråga om man påstår sig själv inte vara homofob, men vilket hon är. Hon vill inte prata om det heller. Jag försöker prata med henne om det, men det går in där och ut där. Så att jag har bjudit henne på föreläsning. Men nej, hon kom inte. Hon visade inte ens intresse. Så att, ja. Sen när vi kommer in på det här, vilka jag har kontakt med, eller som jag fortfarande har, som respekterar mig. Ja, men det är väl min älskade far. Vad ska du göra utan dig, pappa? Det undrar jag faktiskt. Sen, min kära faster, Barbro. Och min stora syster, Malin. Sen ska jag inte gå in på vad jag har för släkt, för det har jag inte tid med. Men resten accepterar mig inte. Och så de har jag inte någon speciell kontakt med, förutom jag kanske träffar dem på julafton, kalas och så vidare. På min fars sida då, men ingen kontakt med någon annan mer. På min mors sida i alla fall, ingen av mina syskon här eller någon, tråkigt nog. Men ja, alltså man får ju fundera om man inte glömmer någonting, men det får man ju ta senare i så fall, i en här namnlång. För det kan inte berätta allting i den här namnlången, då skulle det vara alldeles för lång lång. Eller blogg, vad man nu vill kalla det. Ja, men jag måste förtjäna att avsluta med det. En sak jag innan vi avslutar för idag. Det är väl att ändå att februari 2016 så gick jag om nattbussen. Hade varit i Göteborg på en fest. Hade firat min gamla kille. Varit på Gretas i Göteborg med honom. Går av, ser 2 killar gå av bussen. Ja, men står det, drar igen jackan, drar kedjan, ingenting mer, så jag får inte gå. Ja, hör någon springa en sekund efter typ, så ligger jag på marken och får sparkar på mig. Cirkus, ja. 20 sparkar mot
ögat här. Ja. Mot ryggen. Mot bröstet. Oj, det här var jag inte beredd på. Absolut inte. Det var inte alls beräknat, men ja. Bröstet, magen. Ja, ungefär 20 sparkslag. Och skrek, bögjävel, du ska dö. Jag har inte alls beredd på. Men jag var inte på att dö där. För det skedde på ett ställe som jag... Det var inte i centrum och det var ingen i det att ropa på hjälp. Det här var ju så tidigt på morse och ingen var ute. Ingen var ute. Alltså, hade väl varit en... Klockan var runt 5-4 på morgon. Skulle klockan vara 7-8 på morgon. Folk kanske var ute och gick med sin hund eller tog en morgonpromenad. Ja, men 7-8-9 på morgon kanske. Ja, då kan jag säga, men alltså, ingen skulle vara röra sig i det här området vid 4 på morgon. Liksom, så att jag ropar inte efter hjälp. Jag var inte på det. Det har väl aldrig varit. Förutom där. Hjälp, shit. Nej, jag var inte beredd på det. Ja, tiden tickar för jag. Men jag tycker att jag har ändå inte ångrat mig att jag kom ut. Jag mådde ännu sämre när jag levde i garderoben. Innan jag kom ut i garderoben som homosexuell så mådde jag ännu sämre och hatade att ljuga när jag skulle träffa killar och säga något helt annat än jag gjorde. Vilket man var tvungen att göra när man skulle träffa killar och åka iväg och så fick man hitta på något annat. Med mera. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har absolut inte ångrat mig. Och det är ju mer som folk som kommer våga ta steget och komma ut. Och det är många som inte vågar idag. Och det kan jag ändå förstå. För vi har kommit långt i Sverige. Men det finns fortfarande mycket kvar att göra. Det finns så mycket homofober. Och det finns så mycket fördomar mot homosexuella. Det märker jag när man får så mycket fördomar och frågor på Snapchat speciellt och på andra sociala medier också. Frågor som man själv skulle kunna tänka ut och räkna ut vad svaret skulle vara om man skulle använda sin hjärna bara. Men det innebär att man har väldigt mycket fördomar, väldigt lätta fördomar som man själv skulle kunna förstå och räkna ut dock. Men så att är du HBTQ och inte vågat komma ut än, så tycker jag att du ska ta steget till att göra det. För det, kärleken är störst och liksom, jag har inte ångrat mig trots att jag har fått igenom så mycket. Och det visar väl ändå att tillsammans är vi starka verkligen, tycker jag. Och den kärlek man får och verkligen få veta vem som stöttar, vem som är en riktiga vän. Det är väl det man på riktigt verkligen får veta när man behöver komma ut för sina vänner framförallt. Att de som försvinner, de är inte ens vänner. För självklart kan man bråka med vänner och så, men verkligen skulle man behöva komma ut för någon. Ja, de som stannar kan man bråka med.
Men man är fortfarande vän för någon, respekterar den för den du är och inte för den du borde vara enligt dem. Så det är väl någonting som man tjänar på genom att komma ut för att verkligen få veta vem som är ens vän. Och så är du det, så tveka inte. Kom ut, för tillsammans är vi starka. Och ju fler vi är, desto starkare vi blir vi mot hatet. Vi ska en gång vacker dag besegra hatet, de homofoberna. Och gör Sverige och världen till en bättre värld. För vi ska besegra dem. Alla är vi unika. Och ingen kan ta ifrån oss det. Så fortsätt vara den du är. Och våga gå mot normen. Våga bryta normen. Och våga stå upp för dig själv. För tillsammans är vi starka på det. Med det vill jag avsluta. Puss och godnatt, och största av allt är kärleken.